Humanisterna har omhandlat en rad olika ämnen under hösten här, varierande innehåll. Men ikväll är det alltså ett samtal om livsåskådning, kort och gott. I stort sett allt vi gör knyter ju an till livsåskådning, men nu är det alltså ett mer allmänt samtal mellan en kristen representant och en humanist. Det gäller prästen Ted Harris, som strax ska få inleda här, och ordföranden i Humanisterna, Christer Sturmark. Vi har tänkt att lägga upp kvällen så att vi kör ungefär en timme nu först, då vi kommer ha ett antal frågor som vi avhandlar och där de bägge parterna här då ska få ge sina repliker på detta. För att få lite tempo och fokus i debatten så får de bara kort ett par minuter då i de här replikskiftena, har vi tänkt. Och så kör vi det då fram till klockan 7 och en kort paus däremellan, innan vi släpper in publikfrågor sen. Så att efter 7-10 minuter så man kan också gå ut här och titta lite grann på den litteratur och annat material som finns att ta del av här. Ted har sin bok här och Humanisten har lite annan litteratur och förlagsmaterial här utanför. Vi är mycket glada att se att så många har kommit hit. Det var till och med några som fick vända i dörren här. Det var lite synd att vi inte hade ännu större lokal, men det är mycket glädjande med det här stora intresset. Och det har märkts hela hösten egentligen på alla de här mötena att det är väldigt många som vill lyssna på de här olika teman som har varit. Humanisterna drar igång sen också en vårserie från och med den 13 januari, och alla naturligtvis är mycket välkomna hit igen. Ja, samtal om livsåskådning. Ibland talar man om dialog i sådana här sammanhang. Ibland är det hårdare konfrontation och debatt. Och vi vill poängtera det här idag att samtal mellan humanisterna och Ted Harris och en grupp runt honom har haft många möten tidigare där man kan finna att det finns många beröringspunkter som är gemensamma när det gäller värderingar, syn på människovärde, etik och så vidare. Till och med mening med livet i ganska hög grad. Men det finns naturligtvis många skillnader också när det gäller en kristen och en mer sekulär syn. Och vi ska väl kanske mer koncentrera oss på då skillnaderna här idag. Så att om det kan bli eventuellt några hårda ord in på några av de här frågorna så betyder det inte att man är på total konfrontationslinje, utan det finns en bas som ändå är i hög grad gemensam. Nåväl, innan jag går in på lite vidare frågor här så ska ni få säga några ord var så att säga som inledning. Och då välkomnar jag som gäst då först Ted Harris. Varsågod. Ja, det är jätteroligt att få vara här och samtala med Christer, samtala med er. Jag har alltså 5 minuter att ge en kort presentation av hur min livsåskådning ser ut. Jag har tagit fram några bilder som jag hoppas jag ska få dem att fungera. Jag gör allting med hjälp av bilder. Och för mig så har min apparat här kan fungera. Ja, där. Det för mig är liksom grundfråga för oss alla. Alltså på vilka grunder bygger vi vår livsåskådningar? Vad är fundamentet som vi står på? Och för att besvara den här frågan så för mig måste jag ha en bakgrund. Och bakgrunden, det finns två saker som jag vill lyfta fram. Den första är att alla... Ja, det finns inga eviga eller absoluta sanningar. För mig alla sanningar är provisoriska. Alltså de är kulturberoende, tidsberoende. Och i vår kultur under de senaste 3000 år så tror jag att vi kan hitta åtminstone 3 kulturskapande uppfattningar som jag kallar för religiösa, filosofiska vetenskapliga. Det är den bakgrunden som jag utgår ifrån när jag bygger upp min livsåskådning. Det andra är att människan samlade uppfattningar säger att det finns åtminstone 3 grundläggande dimensioner i tillvaron.
nämligen den yttre dimensionen som jag menar vetenskapen kan utforska, den inre dimensionen som är grunden för våra värderingar, livets mening, och sen den universella dimensionen som för mig är grunden för den religiösa känslan. Alla dessa dimensioner för mig finns i verkligheten. Okej, väldigt kort. Min livsåskådning. Hur många minuter har jag kvar? 3 minuter. För mig så är materia är en väsentlig del av verkligheten för mig. Vad som hände för 15-20 miljarder år sedan, alltså där borta någonstans, det vet vi inte. Uppstår materia ur någonting immateriell? Det vet vi inte. Det är mycket möjligt att den jättestora partikelacceleratorn i CERN kommer att ge oss någon kunskap om vad som hände för 15-20 miljarder år sedan. Men vi vet inte. Men materia är en viktig del av verkligheten för mig. Sen tror jag att materiens komplexitet, materiens utveckling, ökad komplexitet, så har vi liv. Vi har till exempel i den mänskliga hjärnan ungefär 100 miljarder neuroner. Varje neuron har 50 000 kopplingar. Och vi ska försöka förstå hur den där lilla det här fungerar. Min son ägnar sin tid åt att försöka förstå hur sniglar. De har 20, snigelhjärna har 20 000 neuroner. Och han försöker förstå hur x antal neuroner skapar nätverk som gör att sniglar kan lära sig att tugga. Om man inte vet ännu hur sniglar lär sig att tugga, hur ska vi överhuvudtaget förstå hur den mänskliga hjärnan med 100 miljarder neuroner, alla har 50 000 kopplingar, ska fungera? Jag tror också att denna hjärnan ger upphov till någonting som jag kallar för medvetande. Inte själen i någon klassisk mening, men medvetande. Och för mig, medvetandet framkallar hos oss känslan av att vara ett jag, ett subjekt, en person. Och detta subjekt, denna person, bärare av våra subjektiva upplevelser. Men detta subjekt kan också visa medkänsla, visa omtanke. Och jag tror också att detta subjekt kan överskrida både sina sinnen, tankar, fantasi för att uppleva livet själv. Vara själv som är grunden för den religiösa erfarenheten. Och jag talar nu om den mystika traditionen inom vår kristna tradition, eller det som vi kallar för den apofatiska traditionen. För mig som franciskan så är Franciscus den tydligaste bilden av någon som befinner sig i någon slags samklang, samhörighet med livet självt. Låter livet tala. Inte någon annan eller sig själv, utan att kunna lyssna till livet själv. Det för mig är den religiösa grundkänslan. Så jag sammanfattar min livsåskådning med att påstå att det finns en bas som vi alla har. Dessa neuroner som pratar med varandra, som ger upphov till komplicerade nätverk så att vi kan skapa inre bilder av världen runt omkring oss. Att jag kan se er. Men till skillnad från vetenskapen som drar en gräns där, så är jag beredd att säga att denna hjärnan ger upphov till den där lilla människan. Ett jag. Med ett medvetande som kan känna och som kan föreställa sig vad meningen med livet är. Och som kan öppna sig för tillvaron i dess totalitet. Det för mig är grunddrag i den kristna livsåskådningen och den kristna synen idag. 5 minuter, klart. Tack så hemskt mycket för det. Jaha, 5 minuter till nästa man. Christer Surmark, varsågod. Fast
stänga den? Nej, vänta. Nej. Okay. Jag ska återkomma till det. Ja. För ganska precis 2 år sedan så dog min far i sjukdomen ALS. Han dog i Spanien, kremerades i Spanien, och jag åkte själv till Arlanda en lördagkväll, kom jag ihåg, och hämtade urnan och satte i framsätet och körde in till Stockholm. Och det var ett väldigt speciellt ögonblick. Det var ett ögonblick att ta farväl naturligtvis. Och jag har funderat mycket på det där sen. Blev jag religiös av den här upplevelsen, en väldigt speciell känslomässig upplevelse att förlora sin förälder? Hade jag velat vara religiös och kunna trösta mig med att möta honom igen? Nej, det hade jag inte velat vara. Och det påverkade inte heller min livsåskådning. Däremot påverkade det min bild av vad religion faktiskt betyder i samhället, i världen och i människors liv. ALS är en av de sjukdomar som troligtvis, det vet vi inte säkert, men troligtvis kommer att kunna botas med den moderna embryonala stamcellsforskningen. Mycket tyder på det i alla fall. De som jobbar med stamcellsforskning påstår att det finns ett stort hopp om att den forskningen ska kunna leda till botemedel mot sjukdomar som idag är obotliga, alltså ALS, Alzheimer, Parkinson. Alldeles nyligen kunde vi läsa i tidningarna om hur en kvinna fick sina luftrör återkonstruerade med hjälp av stamceller för övrigt. I Sverige dör 200 människor varje år på grund av just ALS. Och som ni säkert vet så finns det ett massivt motstånd mot stamcellsforskning ifrån katolska kyrkan, ifrån kristna evangelikala rörelser runt om i världen. Och låt oss göra tankeexperimentet att stamcellsforskningen försenas 5 år på grund av det religiösa motståndet i olika länder. Då innebär det rent konkret, alltså om ett botemedel mot ALS försenas 5 år, då innebär det rent konkret att 1000 människor kommer att dö i onödan i Sverige. Och där någonstans bottnar mitt engagemang för humanismen. Det handlar alltså inte om att kritisera människors tro, utan det handlar om att våga kritisera de konsekvenser av tron som vi ser runt om i världen. Och jag är ju givetvis oerhört glad över att det finns kristna som Ted Harris, kristna som K.G. Hammar, kristna som min mycket goda vän som är präst i Svenska kyrkan också i Stockholm, där jag i princip delar samtliga normativa värderingar, alltså de värderingar om hur människor ska behandlas och vad vi ska göra för människor med respekt för människovärde och så vidare. Men tyvärr är det ju så att varken Ted eller K.G. Hammar eller min kamrat, prästkamrat, är representativa för kristendomen. Tyvärr är det ju så att kristendomens ansikte måste ju bedömas utifrån dess totala effekter i världen. Och kristendomen växer just nu i världen. Centralamerika, Sydamerika, delar av Asien, så är kristendomen mycket stark tillväxt. Och det är en mycket dogmatisk, mycket konservativ kristendom som slänger kvinnor i fängelse efter illegala aborter, som trakasserar homosexuella, som förhindrar användningen av preventivmedel i kampen mot HIV/AIDS och som förhindrar stamcellsforskning. Och det är den typen av religion som jag som humanist aktivt kritiserar. Det är väldigt viktigt att säga det här, för att det finns en tendens att beskriva humanismen som om att vi, så att säga, är ute efter människors tro. Och så är det alltså inte. Utan vi talar om de konsekvenser av tron som involverar andra människor eller som drabbar andra människor. Vi talar inte om alla de goda sidor som också kan finnas av tro, inte minst för den egna individen. Jag känner människor som har blivit hjälpta av sin tro, som har gått igenom livskriser och fått stöd av sin tro. Jag känner människor i Sydafrika som har startat skolor i kåkstäder på grund av sitt engagemang i en kristen församling. Jag tror dock att denna godhet finns hos människan, inte i religionen. Jag tror alltså att de här människorna skulle göra samma saker även om de inte hade varit troende.
Och det är naturligtvis ingenting jag kan veta. Men jag tror det därför att jag ser alla de goda engagemang som finns i den humanistiska rörelsen internationellt. Jag ser de biståndsprojekt som humanisterna gör i Indien, Marocko, andra delar av världen. Naturligtvis kommer vi inte i närheten av kristenheten eller för den delen muslimska bistånds- och välgörenhetsorganisationer, för vi har inte samma resurser. Men viljan finns där. Så det är alltså inte det som separerar oss. Vad är det då som är skillnaden mellan en kristen och en humanistisk livsåskådning? Och jag ska inte räkna upp sådana saker som kreationism och den här typen av mer extrem kristendom, utan vad är skillnaden mellan TED och min livsåskådning? Ja, normativt, alltså värderingsmässigt, så skulle jag nog säga att det inte är någon skillnad alls. Men det är klart att det finns skillnader på ett filosofiskt plan. En humanist som jag betraktar världen som naturlig, alltså inte övernaturlig. En humanist, i min mening, ser människan som den enda källa ur vilken vi kan hämta våra etiska moraliska principer och vårt etiska moraliska tänkande. Jag tror tyvärr, historiskt sett, att tron på en eller flera gudar har förhindrat det moraliska tänkandets utveckling historiskt. Det har bromsat och förhindrat det moraliska tänkandets utveckling. Och det här med stamcellsforskning är ju bara ett i en lång rad av sådana exempel. Jag tror att vi måste alltså basera vår etik på allmänmänsklig grund istället för på gudomlig grund. Människan är källan till vår etik, och vi kommer säkert in mera på det, hur vi kan definiera vår moral. Men som humanist så är jag öppen för att tillvarons mysterier kanske kan komma att förklaras. Det finns otroligt mycket i vår tillvaro som vi inte förstår idag. Vår kunskap är begränsad. Vårt förnuft är begränsat. Det finns oerhört mycket där ute som vi inte begriper, som vi inte ser, som vi inte kan smaka på, som vi inte kan känna och som är för oss okänt. Men jag tycker att man måste vara öppen för möjligheten att vårt kunnande, den vetenskapliga metoden, vår intellektuella förmåga kan förstå lite mer av detta vart efter tiden går, år efter år, generation efter generation. Jag kan inte säga, som en del troende gör, att det finns principiellt oförklarliga saker. Jag vill inte stänga dörren för att det är möjligt att förstå det som vi idag inte förstår. Och det är för mig kärnan i en humanistisk livssyn. Alltså, världen är naturlig. Det finns inte övernaturliga saker, därför att om det finns så är det naturligt. Observera att när jag säger att det finns inte övernaturliga saker så menar jag inte kategoriskt att telepati inte finns, till exempel. Utan vad jag menar är att om telepati existerar, då är det naturligt. Men vi förstår det inte. Och den fråga vi naturligtvis måste ställa oss då, det är: kan vi undersöka om telepati fungerar eller inte? Ja, det kan vi, för vi kan göra ett antal dubbelblindtester under kontrollerade former, och allting tyder idag på att det inte fungerar. Så min hypotes är att telepati inte fungerar, men min poäng är att om det finns så är det inte övernaturligt. Alltså, i den meningen så har humanisten en syn på världen som naturlig, alltså en naturalistisk världssyn. Och en syn på etiken som allmänmänsklig och inte gudomlig. Det tror jag är en sammanfattning av humanismen. Tack. Ja, tack. Varsågod att ta plats här, bägge två då. I hastigheten så glömde jag presentera mig själv i inledningen här, i den mån det har något intresse. Jag heter Staffan Gunnarsson och är förbundssekreterare i Humanisterna. Då kan vi gå vidare lite grann med det kanske som Ted var inne på i början. Varsågod. Det här med olika dimensioner som då eventuellt är förklarliga eller inte. Hur ser ni bägge på det? Ska du kanske börja fördjupa något eller förtydliga vad du menar med detta, Ted? Vilka är dimensionerna och hur kan vi handskas med dem eller få kunskap om dem? Då måste jag ta fram mina bilder igen. Så. För mig är
som jag sa, tillvaron är naturlig. Där kan jag hålla med Christer. Men den är, vill jag uppdela i tre dimensioner. Den dimensionen som är tillgänglig, som jag sa, för vetenskaplig analys. Sen finns en inre dimension som har att göra med medvetandet. Idag så vet vi inte vad medvetande är. Vi alla här är medvetna. Det finns ingen som vet vad medvetande är. Vi vet inte hur den uppstår. Hur det här komplicerade nätverk av 100 miljarder nervceller med 50 000 kopplingar var, hur den producerar eller genererar någonting som vi kallar medvetande med alla dessa subjektiva upplevelser. Det är mycket möjligt att vetenskapen tar en fundamental vändning. Det finns filosofer till exempel som David Chalmers som menar att om 50 år, 100 år, så har vi gjort fundamentala språng i vetenskapen med nya begrepp som gör att vi kan förstå den här komplexiteten. Just nu så är det långt, långt, långt utanför vårt räckhåll. Så för mig, den tillhör den inre dimensionen som är för mig källan till min förståelse av vad som är rätt och fel, om mitt liv har en mening eller inte. Jag måste gå in i mig själv, in i den här dimensionen och lyssna till mig själv för att kunna komma åt vad meningen är. För jag tror inte att vetenskapen kan tillhandahålla mig den meningen med mitt liv. Och sen den övre dimensionen brukar tala inte om Gud, men jag kan tala om tillvaron i dess totalitet, tillvaron i dess djup. Vara själv, om man ska använda ett uttryck från de gamla filosoferna i Grekland för 3000 år sedan. Att det finns en existens, ett varande som ingen av oss kan begripa. Som du sa själv, Christer, vårt medvetande eller vårt förnuft är begränsat. Men jag tror att det går att lyssna in. Det går att ta ett steg bortom oss själva, våra sinne, vårt tänkande, vår egen vilja. Det som man i den kristna traditionen kallar för den apofatiska mystiken. Att i tystnaden, i stillheten, kan vi höra livet själv tala till oss. Och för mig är detta ingenting som hjärnan skapar. Verkligheten finns oberoende av vad människan förmår frambringa med sitt förnuft. Och denna verklighet vill jag utforska. Men för mig det har tre fundamentala dimensioner. Ja, Christer, har du någon kommentar på den här modellen så att säga, hur? Nu är den på. Inte, nu hörs jag. Ja, min spontana reaktion är varför kallar du dig kristen och inte humanist? Därför att allt det du sa kunde jag ha sagt. Vi förstår inte medvetandet. Det är fullständigt obegripligt. Alltså, medvetandet skulle jag säga, medvetandets tillblivelse och existens är ett utav de tre fundamentala mysterierna i vår tillvaro. Jag skulle säga att det första är varför finns det någonting snarare än ingenting? Varför finns universum? Och det andra är hur uppstod livet? Och det tredje är hur uppstod medvetandet? Men jag menar att vi måste vara öppna för att vi kanske kommer att få små nycklar som ger oss åtminstone aningen av förståelse till dessa frågor. Vi kan inte säga att det är principiellt oförklarbart. Det gör inte jag. Nej. Jag säger inte det. Och då undrar jag varför du inte kallar dig humanist. För att, men du ska få din replik snart. Alltså, jag tror också att man kan gå inåt i den meningen att man kan kontemplera. Alltså meditation är någonting som väldigt många människor praktiserar både inom religioner men även som humanist kan man praktisera meditation. Det kan vara ett sätt att
att nå stillhet och att reflektera på ett sätt som man inte hinner i vardagens normala stress. Allt detta ligger inom ramen, tycker jag, för en humanism som utgår ifrån människan. Och det är ju ändå så att kristendomen bygger ju ändå på vissa föreställningar. Jag menar att Jesus var Guds son och att Jesus dog för våra synder och så vidare. Och det är däremot inte för mig förenligt med en humanistisk livssyn. Men frågan är hur det är för dig, Ted. Är de sakerna också myter för dig? Alltså, vi har bilder, vi har symboler som försöker hjälpa oss att förstå den här komplexiteten. Jag tror inte att det som du kallar Gud är någon slags person som sitter vid utkanten av universum och upptäcker att de där människorna där nere, de är lite konstiga och kan inte klara sig. Och jag skickar ner min son som ska... Alltså det är en primitiv föreställning som inte jag kan ta till mig. Nej. Jag gör inte det. Inte jag heller. Ja, okej. Men frågan är ju, Ted, om Gud är någonting annat än en litterär gestalt. Därför att när du säger symboler som vi använder för att beskriva saker, så vad du talar om är ju poesi. Nej, du talar, jag talar inte om poesi. Jag sa att den här är en verklighet. För mig är det här en verklighet. Hela det här huset är en verklighet. Den universella varat självt. Alltså det finns ett en text i Gamla testamentet som kristna mystiker ofta använder. Jag vet inte om ni känner till berättelsen. Moses upplever att han får en kallelse från Gud. Han ska återvända till Egypten och rädda sitt folk. Och så säger han, vänder han sig till Gud och säger, men vad ska jag säga då till farao? Vem är det som har gett mig det här uppdraget? Och så står det i texten att Gud svarar, säg till farao att jag är den som har sänt dig. Alltså jag är, alltså vara själv, livet själv. Den grunden på vilken allt finns. Och det är en bild som vi kristna mystiker använder. Mm. Men det är ändå en bild, det är en metafor alltså. Det är en berättelse, om jag förstår det rätt. Du menar att Jesu uppståndelse, jungfrufödseln, vandringen på vatten, det är metaforer. Alltså de har inte inträffat i en empirisk verklighet. Är det så du menar? Nej, för mig liksom att Jesus vandrar på vatten, alltså det angår mig inte. Nej, men det är inte min fråga. Min fråga är alltså om du tror att det är en metaforisk berättelse eller om det är ett historiskt skeende. Det är så jag menar. Nej, att Jesus gick på vatten för mig är inte ett historiskt skeende. Och då undrar jag, vad skiljer detta från mig som humanist? För att jag ser ju också de litterära kvaliteterna i Bibeln, liksom i många andra klassiska verk. Och alltså med den definitionen så tror ju jag också på Gud. Nämligen, jag tror på Gud som litterär gestalt. Alltså det vore ju konstigt att inte göra... Vänta, får jag bara... Det finns ju många litterära gestalter genom historien som har betytt någonting för människor, va? Det finns många fantastiska författare. Madame Bovary, Harry Potter, om man så vill, litterär gestalt. Katterna i T.S. Eliots poem men Gud, The Naming of Cats. Men Gud för mig är inte en mänsklig konstruktion. Så då är min fråga, är Gud en litterär fiktion? Nej. Nej, okej. Okay. Vad är då Gud? Detta. Tillvaron självt. Okay. Livet självt. Ja. Det låter fortfarande för mig bara som en semantisk fråga då, för att jag tror ju att tillvaron existerar. Ja, det gör jag också. Ja. Så vad skiljer då från en humanistisk livssyn? Alltså, den bilden som jag har fått av humanismen, till exempel en humanist som jag har studerat är den existentialistiska filosofen, franska filosofen Jean-Paul Sartre, som menar att han vill begränsa livet till det yttre och det inre. Han kan inte tänka sig någon slags universell dimension som hör ihop med att hela tillvaron har en mening och en riktning. Han menar själv att hela livet är en absurditet.
Det är inte för mig en absurditet. Jag menar att det finns en riktning. Och om jag lyssnar in livet självt så kan jag få en aning om riktningen för mig själv och på något sätt komma i närhet av vad kanske hela den här kosmos handlar om. Men jag drar inte gränsen där, utan för mig det finns något som är större än människa som kan beskela och upplysa min tillvaro. Ja, men då tänker jag så här att det finns någonting större än människan är väl självklart. Universum är större än människan, planetsystemen, Vintergatan, universum som komplex verklighet är ju naturligtvis större än människan. Vi är ju bara en liten myra i detta enorma universum. Men det är ju också en humanistisk liksom, grundtanke. Och att det finns en riktning. Jag tänker då närmast på livet på jorden. Evolutionen har ju naturligtvis en riktning. Det naturliga urvalet gör att en viss process går åt ett visst håll. Och geniet Darwin lyckades ju visa väldigt tydligt hur en sån process kan få en riktning utan att det finns en intelligens som styr denna riktning. Mm. Det är ju relativt väl belagt. Och däremot kan man ju säga att en sån process kan naturligtvis inte fortgå utan en extern kraft. Och den finns ju, nämligen solen och fotosyntesen. Denna kraftkälla finns ju, men den är lätt ska jag inte säga, men den är begriplig ur ett fysiskt perspektiv, alltså fysiskt perspektiv, den fysiska vetenskapen. Så vad menar du utöver det, undrar jag? Alltså, jag har en intuitivt, en subjektiv upplevelse att hela den här kosmiska, universella riktningen, utvecklingen är intentionell. Alltså det finns intelligens. Nej, inte intelligens. För så fort man tänker i termer av intelligens så tänker vi på människor. Och för mig Gud är ingen person. Men det finns det är ingen slump. För mig det som sker är inte bara slump, utan det finns någonstans en riktning, som jag brukar säga, mot komplexitet, mot liv och mot godhet, mot omtanke, mot omsorg. Det för mig är den så att säga universella kosmiska riktningen. Och får jag fråga, vad bygger du den hypotesen på, så att säga? Vilka är dina skäl att ha den hypotesen? Den bygger jag på en subjektiv upplevelse. Mm. Men då tänker jag så här att det finns ju, som du naturligtvis vet, andra förklaringsmodeller till de här fenomenens existens, som alltså är annorlunda än din förklaringsmodell, nämligen att det finns en intentionalitet. Och då tänker jag bara att vad är det som gör att du väljer den förklaringsmodellen före den naturalistiska förklaringsmodellen? Därför att den kan ju också beskriva de här processerna ur ett naturalistiskt perspektiv. Naturligtvis med ett antal luckor där vi inte begriper. Precis. Jo, men det är ju detsamma i din förklaringsmodell. Jo, det finns ju en massa luckor där också. Så att det är egentligen ingen, alltså, vad jag försöker säga är bara att din förklaringsmodell förklarar inte mer än det naturalistiska. Den är naturligtvis ett möjligt alternativ, alltså i logisk mening, precis, ett möjligt alternativ. Mm. Men det jag är ute efter är att försöka förstå vad som gör att du väljer den intentionella förklaringsmodellen före det naturalistiska. Det vill jag förstå. Är det godtyckligt? Rent subjektiv. Antagligen tillfredsställer det min religiösa känsla, eller vad man ska kalla det. Jag har ingen annan förklaring. För mig så ser jag livet i ett meningsfullt sammanhang. Att vi är på väg, det här tåget har riktning, den tåget inte bara liksom
gå av sig själv. Men det finns en, men Ted, som humanist så ser vi ju också livet i ett meningsfullt sammanhang. Men vi menar att det är människan själv som skapar mening i livet. Alltså, som humanist skulle jag säga att det finns inte någon yttre mening. Det finns inte en yttre internationalitet med mitt liv. Utan jag skapar min mening, den är individuell. Den är högst personlig. Jag ska erkänna att jag faktiskt... Dels tror jag att det är så naturligtvis, annars vore jag inte humanist. Men jag ska erkänna att jag också skulle tycka att det var nästan lite obehagligt om det fanns någon yttre kraft som hade en mening med mig. Därför att jag vill liksom inte vara en marionettdocka i någon annans liksom stora plan, så att ja, säga. Ja, men jag upplever det inte så. Jag talar inte om en yttre kraft som säger okej, nu ska du göra sig så. Jag säger att livet självt, varat själv, tyder på att utvecklingen har en riktning, och jag vill försöka förstå denna riktning mot liv och mot men utvecklingen har en riktning, helt klart, och evolutionen kan förklara den riktningen på ett naturalistiskt sätt. Och då bara vill jag förstå varför inte den förklaringsmodellen duger, om jag uttrycker mig så. Ja, vet inte. Alltså, jag är inte där. Jag har... Kanske man kan förklara det hela på det sättet att jag vuxit upp i ett sammanhang där liv och godhet, kärleket, man har alltid hört, jag har alltid hört i min uppväxt att du kan öppna upp dig och låta ditt liv inspireras av livet självt. Och där är jag fortfarande. Men jag tänker så här, att det finns många humanister, medlemmar av humanisterna, som talar väldigt varmt om andlighet, men de talar om en naturlig andlighet. Jag gjorde ett program med Eva Dahlgren här om veckan där hon pratade mycket om vad andlighet betyder för henne, och nu ska jag inte lägga ord i hennes mun, men hon talar om att hennes andlighet är naturlig till skillnad från övernaturlig. Alltså, den innefattar inga gudsbegrepp, den innefattar inget magiskt eller inget övernaturligt, utan hennes andlighet... Och jag skriver under på det, så jag kan tala om mig själv, det är egentligen bättre. Min andlighet handlar om min förmåga att uppleva musik. Musik spelar väldigt stor roll i mitt liv. Jag är betydligt sämre på poesi, men det där är individuellt. Musik betyder mycket för mig. Det är min definition på andlighet, att kunna hänge sig åt musik och att spela som jag gör. För andra kan det vara naturupplevelser, det kan vara litteratur och så vidare. Och det här är ju per definition inte en övernaturlig andlighet, eller den innefattar inga magiska dimensioner i strikt mening. Även om den kan vara nog så fantastisk så att man kan använda ordet magisk i metaforisk mening naturligtvis. Och jag vet inte vad jag vill komma med det, men vad jag egentligen vill säga är att det här är ju en självklar dimension av humanismens både andlighet och mening. Och om du så vill, kärleksfullhet. Jag blev så förvånad i morse när jag läste Lars Adaktussons artikel i Svenska Dagbladet där han vill antyda att humanismen är fullständigt kärlekslös. Och det är för mig fullständigt obegripligt hur man kan dra den slutsatsen. För att är det någonting humanismen inte är, så är det väl kärlekslös. Det handlar om att sätta människan i centrum. Respekten för människan. Att inte underordna människan en gudomlighet av något slag med dogmer som kommer uppifrån eller utifrån, så att säga, utan att verkligen upphöja människans stad. Förstår du vad jag menar? Och vart vill du komma? Ja, det vet jag inte. Alltså, vad jag egentligen vill komma är, du är ju humanist, Ted. Ja, okej, okay, jag är humanist. Nej, men låt mig säga så här, låt mig formulera det så här då, Ted. Du väljer att kalla dig kristen, och kristen, etiketten kristen idag internationellt står ju för någonting annat än det här väldigt behagliga som du talar om, eller väldigt positiva som du talar om. Hur kommer det sig att du vill förknippas med det begreppet? Ja, tillbaka till normina bilder. Alltså, det finns en kristendom som växte fram här någonstans för 2000 år sedan. Människor med en syn på livet, syn på tillvarons komplexitet som alla människor på den tiden hade.
det som du och jag är barn av, vi är barn av en upplysningstiden. Idén till exempel om utveckling som en idé fanns inte förrän början på 1800-talet. Mm. Augustinus, Thomas av Aquino, alla våra duktiga teologer, de hade ingen som helst aning om vad utveckling var. Och det fanns inte i vår kulturkrets. Så det är väldigt... försvinner min bild. Jag vill inte utgå i min syn på kristendomen om en livsåskådning som har en begreppsram som är 2000 år gammal. Alltså jag hör till den här tiden. Mm. Och vi är många kristna präster, vi är många teologer som är barn och upplysningstiden. Du nämnde K.G. Hammar. Vi tar hänsyn till den värld vi är en del av. Men Ted, de flesta av dina kollegor gör ju inte det. Ja, det är deras problem. Jo, jag förstår. Det är deras problem, Christer. Jo, jag förstår. Men jag tänker så här då att jag ska försöka hitta någon bra analogi. Låt oss tänka oss att det finns en internationell veganrörelse. Människor som vägrar att äta kött och fisk och sådär. Och så går jag runt i Stockholm och säger jag är vegan, men jag älskar att äta kött. Vore det inte bättre att jag slutade kalla mig vegan då? Förstår du min analogi? Jo, men den gode Augustinus och många med Augustinus trodde att Gud skapade världen för 6000 år sedan, och han skapade två människor, Adam och Eva, och de var inte så där jättetrevliga, gör massa dumheter, så han var tvungen att slänga ut dem ifrån Edens lustgård, och då talar han om arvsynd. Jag är inte beredd att skriva under den uppfattning. Nej. Bra för Augustinus, men inte bra för Ted Harris. Nej. Ja, men detta förstår jag, Ted, men jag tänker så här att en absolut majoritet av dina kollegor har ju en annan syn på detta än du. Och vänta, låt mig bara tala. Alltså, kristendomens verkningar i världen idag innefattar ju faktiskt det jag sa i min inledning, att man kastar kvinnor i fängelse, man trakasserar homosexuella, man säger nej till stamcellsforskning, man säger nej till abort, man säger nej till samkönade äktenskap, till och med i Sverige finns det ett starkt motstånd mot detta. Och allt detta är ju kristendomen, och då tänker jag, varför fortsätta kalla det vegan eller kristen, menar jag? Ja, alltså, det finns kristna som gör knäppa saker. Jag har valt att tillhöra den grupp inom kristendomen som försöker förstå vad livet handlar om och försöker gestalta livet på ett så adekvat och meningsfullt sätt som möjligt. Och vi är många som håller på. Alltså du kan inte uppfatta... Alltså vi är inte där, Christer. Vi är inte där längre. Det var 2000 år sedan. Jag talar om hur det ser ut år 2008 i världen. Jo, men vi är många kristna som är här. Det finns många som har fortfarande en primitiv uppfattning, men låt dem hålla på med sina uppfattningar. Nej, det är det jag inte vill låta dem göra. Ja, men jag gör det. Jag har inte tid för dem, Christer. Det finns mycket mer fast att göra. Vad? Det förvånar mig lite, därför att om man verkligen är engagerad i människan och mänskliga rättigheter, så tycker jag det är väldigt konstigt att man kan säga låt dem fortsätta slänga kvinnor i fängelse eller trakassera homosexuella eller hindra stamcellsforskning och abort eller kampen mot HIV låta bli att sprida preventivmedel. Alltså jag menar att som medmänniska är man snarare skyldig att säga nej till detta. Jag menar, låt mig ta en annan analogi. Om jag vore ordförande för Amnesty istället för humanisterna, så kan du inte säga till mig att varför håller du på med det där med Amnesty för? Det finns faktiskt länder där man inte fängslar politiska dissidenter. Jag skulle säga ja, det gör det. Det finns länder där man överhuvudtaget inte straffar politiskt oliktänkande, men det är inte de jag arbetar för. Jag arbetar för dem som behandlas illa i Amnestys fall av politiska skäl och i humanisternas fall av religiösa skäl. Jag kan inte bara säga låt dem hålla på. Som du sa nu. Jag kan inte det. Ja, alltså, jag förstår vad du menar. Alltså, det finns vissa människor som väljer att
ha en föreställning om livet som inte passar in i den moderna synsättet. Jag har lämnat dem därhen. Ska vi låta vår moderator få en chans att säga något kanske? Nej, ni klarar det här så bra själva. Men vi kanske skulle gå in på en kärnfråga där möjligtvis då, livsåskådning, om det handlar mest om någonting personligt och subjektivt som du kanske var inne på, Ted, eller i vilken mån man har ansvar för att föra upp frågorna på en kanske mer politisk nivå då. I vilken grad ska man respektera andras tro, acceptera utan att kritisera, och i vilken mån är det en plikt att så att säga till när man tycker att man bygger på en helt felaktig grund eller att det får allt för negativa konsekvenser. Vad drar du själv de gränserna, Ted till exempel, eller är det en irrelevant frågeställning för dig? Nej, alltså jag arbetar delvis på en institution, Ersta, och jag har genom mitt arbete på Ersta fått en inblick i hur till exempel livet i den här staden var för 150 år sedan. Som jag har lärt mig för kanske en månad sedan på en fantastisk födelsedagsfest, att 2% av befolkningen i det här landet eller hela västvärlden levde på en nivå som motsvarar den nivå som vi har idag. Resten levde i misär. På Ersta på den tiden, eller på den tiden i Stockholm, så fanns det några människor som var starkt påverkade av en kristen ideal att alla människor har lika värde. Och de här människorna säger okej, vi har det gott ställt. Här finns det en mängd av människor som inte har mat för dagen, ingen utbildning, inte tak över huvudet. Vad kan vi göra för dessa människor? Så har man startat sjukhus, startat utbildning. Utifrån sin kristna livssyn så har man handlat konkret för att befrämja, för att berika människors liv. I Latinamerika det finns människor. Jag kan tänka på en god franciskan som Leonardo Boff, som tillhör befrielserörelsen. Vad kan vi göra för att hjälpa människor att blomma istället för vissna? Det är det som jag är intresserad av. Jag är inte intresserad av människors dogmatiska idéer. Vad kan vi göra för att vi ska hjälpa människor att leva ett gott mänskligt liv? Och det finns många kristna som under 2000 år har gjort fantastiska saker för att berika andra människors liv. Och det är för mig vad det handlar om. Mm. Och allt det här dogmatiska, det tillhör en annan värld. Ja, fast det gör ju inte det. Det tillhör vår värld. Det är det som är problemet. Och de ideal du talar om, att få människor att blomma och respektera människor, det är ju också humanistiska ideal, så där är vi överens. Men problemet är ju att det finns också andra kristna ideal. De har jag redan räknat upp. Homosexualitet är synd, kvinnor ska fängslas om de har gjort en illegal abort. Det är också kristna ideal, Ted. Och min poäng är egentligen... Ja, de är inte kristna ideal. Jo, det finns människor som kallar sig för kristna, men som beter sig på det sättet. Att behandla människor på ett omänskligt sätt är inte ett kristet ideal. Men Ted, du kan inte säga så, därför att om du frågar dem så skulle de säga att det är ett kristet ideal. Och min poäng är att eftersom det finns så många olika uppfattningar om vad som är kristna ideal, så kan vi bara bedöma kristendomen utifrån dess effekter, dess positiva och dess negativa effekter. Summan av dess effekter, det är kristendomen. Och därför måste du ge mig rätt när jag säger att även detta är kristna ideal. I de länder som en gång i tiden kallade sig, hade befrielseteologer, det är de som idag gör de här sakerna mot kvinnor, mot homosexuella. I El Salvador är risken upp till 30 års fängelse för en kvinna som har genomfört en illegal abort och som kommer in till ett sjukhus för att någonting har gått snett. Och hon, om läkarna misstänker att hon har gjort en illegal abort, så blir hon fängslad på sjukhuset och hennes kropp betraktas som en brottsplats. Och man kallar på
rättsmedicinsk expertis. Och kan man befästa misstankarna så riskerar den upp till 30 års fängelse. Jag talade nyligen med en professor i internationell hälsa som hjälper till med de här frågorna i sådana länder. Och det var oerhört obehagligt att höra, ett, hur de här illegala aborterna går till. Två, att kvinnor där det går snett efter en illegal abort inte vågar uppsöka sjukhus för rädslan för repressalier. Och min poäng är det att det här är kristna ideal som den katolska kyrkan praktiserar i de länderna. Det skulle de säga till dig och mig om de frågade. Det är inte mitt ideal. Nej, det vet jag. Alltså, du måste hålla isär. Det här handlar inte om dina kristna ideal. Jag säger att det är kristendomens ansikte. Jo, okay, och min fråga är då, eftersom de humanistiska idealen är vi ju överens om, varför lyfter vi inte fram dem istället och låter etiken och moralen blomma utanför religionen istället? Alltså, för mig, som jag sa till dig, religion för mig är en inspirationskälla. Att låta öppna upp mitt sinne, mitt medvetande, och låter det inspireras av det som jag kallar för livet själv, är viktigt för mig. Men jag tänker så här, att väldigt många människor, jag möter människor som faktiskt är helt sekulära, som inte är särskilt troende, men som ändå säger att ja, men religion är ändå, det är bra för att de bär med sig vissa etiska värderingar. Och då tänker jag så här, att tänk om man kunde utbilda människor i hur det faktiskt idéhistoriskt ser ut, nämligen att etiska filosofiska system har genom årtusendena utvecklats helt och hållet vid sidan om de religiösa. Alltså, indiska tänkare för 3000 år sedan formulerade avancerade etiska principer om människovärde, människorespekt, djurrätt. Jag tror att Indien var det första land i världen som hade djurrättslagar. Och det här var inte före Buddha. Alltså, det fanns inga gudomligheter med i bilden, så att säga, i deras filosofiska system. Det fanns traditioner, Karvaka, Lokayata, indiska traditioner, som var ateistiska, som var naturalistiska och som alltså var också humanistiska. Men alltså, och vad jag menar är att de religiösa traditionerna har ju fångat upp naturligtvis en del av detta. Men sen har de också lagt till ett antal dogmer som ju uppenbart har bromsat det moraliska tänkandets utveckling genom historien. Varför klamra sig fast vid detta då och inte bara bejaka de humanistiska idealen och den humanistiska etiken som bygger på människan istället för gudomlighet? Ja, därför för mig det finns ett sammanhang som är mycket större än det mänskliga. Jag menar att jag kan höja mig, och vi människor kan, som du säger, det här är en möjlighet. Vi människor kan öppna upp oss för något som är mycket, mycket större än det mänskliga, eftersom du sa vårt förnuft är begränsat. Om den här möjligheten finns, om den möjligheten finns för oss att vara i någon slags samförstånd med livet själv, varför utforskar inte den möjligheten? Jo, men det är ju precis det som humanismen gör. Ja, men okej, men alltså, då är vi lika. Vi har ju redan jo, men du kallar det ändå kristen. Jag tror att du är smyghumanist. Alltså, nej, men förlåt, får jag fortsätta? Jag skojar lite nu, men vad jag menar är att vi konstaterade ju redan i inledningen av det här samtalet att det är klart att det finns något som är större än människan, hela universum. Vi är bara en liten partikel i detta enorma universum, och det finns oändligt, det finns antagligen mycket mer vi inte begriper än det vi begriper. Men varför inte hålla dörren öppen för att vi faktiskt kan begripa lite mer med hjälp av vårt förnuft? Vänta, lite till vill jag säga. Det är härligt att inte vara jag som är ivrig, jag brukar vara den mest ivriga. Vad jag ville säga var att det moraliska tänkandet, som jag ju då tror har utvecklats, alltså jag tror att det är en produkt utav evolutionen. Alltså jag tror att det har haft överlevnadsvärde att ha ett moraliskt tänkande. Det finns mycket experiment som tyder på det, också med schimpanser. Och då tänker jag inte på otäcka djurexperiment, utan ganska charmiga experiment med schimpanser som visar att de också har ett primitivt moraliskt tänkande. Och det som är så fascinerande med människan är ju att vi har ju lyckats transcendera biologin i vårt moraliska tänkande, därför att vårt förnuft och vårt medvetande har nått faktiskt explosionsartat snabbt med evolutionära mått mätt, så har vi nått såna, så att säga, stora framgångar med vårt tänkande, och därför har vi kunnat vidga våra moraliska domäner, transcendera biologin om du så vill.
Men det är fortfarande en naturlig process. Ja, men för mig det är ingen onaturlig process. Alltså medvetandets uppkomst i evolutionen är inte någonting för mig onaturligt. Jag sa inledningsvis att för mig så väljer jag att använda ett ord som medvetandet och inte själen. Det finns i den historiska traditionen att själen till exempel hos Platon var någonting som var helt onaturligt som tillhör idévärlden. Vi har kastat bort alla de här tankarna. Jag tror att människan är en enhet. Hon tillhör det naturliga sammanhanget. Men det naturliga sammanhanget menar jag är mycket, mycket, mycket mer nyanserad än det som vetenskapen kan ge oss. Och det håller jag ju helt med om. Ja. Vetenskapen kan ju verkligen inte svara på allting. Nej. Och det är också en fundamental del av en humanistisk livssyn. Vetenskapen kan överhuvudtaget bara hantera empiriska frågor, alltså frågor om verklighetens faktiska natur, det som går att mäta och smaka och känna och beräkna. Här tror jag inte vi skiljer oss åt alls. Nej. Överhuvudtaget. Men jag vill ändå fråga dig, du säger att vi har övergett tanken på att själen och kroppen är två olika saker. Det tror inte jag är sant. Jag tror att om du går ut och frågar människor på gatan i Stockholm så kommer åtminstone hälften av dem säga att själen i kroppen är två olika saker. Väldigt många människor tror på reinkarnation. Och nu har jag inte statistiken i huvudet, men det har ju gjort sådana undersökningar. Länder som Indien har fortfarande i praktiken ett kastsystem som legitimerar att människor behandlas illa därför att de faktiskt förtjänar det, säger man, för att de har syndat i tidigare liv. Alltså, alla de här vidskepliga föreställningarna, vare sig de har uppkommit i vad vi brukar kalla främmande religioner eller vidskepliga föreställningar i kristendomen, alla de föreställningarna bromsar ju människors utveckling. Så varför hålla fast vid dem som så väldigt många människor gör? Alltså jag istället för att faktiskt våga kritisera dem. Alltså jag håller inte fast vid gamla föreställningar. Jag tänker på en munk, Copernicus, slutet av 1400-talet. Där han gick mot hela kyrkan och säger att jorden är inte universums centrum. Det går inte. Alla andra, hela kyrkan säger fel, fel, fel. Men han valde att fortsätta sin forskning och idag det finns ingen inom den kristna kyrkan som skulle hävda att jorden är universums centrum. Jag tror att vi måste hitta den positiva linjen. Alltså, skillnaden mellan oss två det. Jag vill hitta en positiv linje och försöka utveckla den. Och sen de som håller på med det som jag kanske uppfattar som en negativ linje, då får de hålla på med sitt. Utan genom att vara en positiv förebild, genom att vara positiv förebild inom vetenskap och inom etik, inom det existentiella, så tror jag att man kommer att kunna påverka människor. Jag är inte intresserad av att fightas med de människorna. Men Ted, jag har valt den andra vägen. Men Ted, problemet är ju att de agerar i ditt namn i någon mening. Och då menar jag inte ditt namn Ted Harris, utan jag menar ditt namn Kristen. De agerar i ditt namn, Ted, de här människorna. Och därför menar jag att jag tycker det är märkligt att du inte i mycket större utsträckning, så att säga, tar fighten med de som agerar i ditt namn. Du behöver inte gå till länder som Sydamerika för att se exempel på det här. Det räcker att du går till vårt grannland Finland så kommer du uppleva en mycket, mycket, mycket dogmatisk och konservativ kristendom med en fruktansvärd människosyn. Ja. Och jag vill faktiskt säga det att Sverige som är ett av världens mest sekulära länder, vi har åtminstone några hundratusen frireligiösa människor i det här landet. Jag möter dem ofta i debatter. Jag har träffat människor som är kreationister i Sverige som säger till mig inte bara att de tror att Darwin hade fel och att människan skapades för 6000 år sedan. De säger en sak som är mycket farligare än så. De säger till mig, det spelar ingen roll vilka argument du lägger fram för evolutionen. Jag kommer ändå inte ändra uppfattning, säger de. Ja. Det är något av det farligaste en människa kan säga, enligt min mening. Och det håller du nog med om? Ja, alltså, de här människorna,
vad ska man säga? Jag läste en artikel i Washington Post för några veckor sedan, direkt efter valet i USA, där en präst i South Carolina uppmuntrade församlingsmedlemmar att inte komma till nattvard om de har röstat på Barack Obama. Därför att han är för abort. Jo, jag vet. Visst finns konstiga människor. Men Ted, låt mig omformulera frågan då. Vi tar någonting som inte är lika främmande, så att säga, för dig. Låt oss tala om dina egna kollegor i Svenska kyrkan. Det finns en hel del präster i Svenska kyrkan som inte vill viga två människor som älskar varandra men som är av samma kön. Jag träffade en präst i Bromma församling i en debatt nyligen till mig, en debatt med honom, som sa att homosexualitet är en sjukdom. Och då undrar jag, vet att du inte tycker så här, men då undrar jag, varför vill du jobba i samma företag som dem? Jag kan... Du är välkommen hos humanisterna. Jag kan vara väldigt personlig och ge dig någonting som är ännu mer skrämmande. Början på 70-talet så träffade jag min hustru i Köpenhamn i Danmark. Mm. Och våra så kallade kristna vänner tyckte att det var omoraliskt för en svart och en vit att, att vara tillsammans. Mm. Det är början på 70-talet. Mm. Låt dem hålla på. Jo, men nu men Ted, alltså. Jag har inte tid. Nej, men till och med en av mina bästa vänner, han försökte övertyga mig om att, men vi läste teologi tillsammans i England. Ted, det kommer inte gå, det är mot naturlagar. Bla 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 bla. Mm. Han är fortfarande min bästa vän och en framgångsrik läkare i USA. So what? Men Ted, jag måste ändå få upprepa min fråga, för att det här var 70-talet. Jag talade om 2008 och din egen kyrka, där så många inte accepterar samkönade äktenskap. Och jag undrar, varför vill du jobba i det företaget när du kan göra samma nytta i ett annat företag för humanistiska Då menar idéer? Jag kan vara kvar i det här företaget och försöka ändra företaget genom att vara ett gott exempel. Vi närmar oss att ta en liten paus. Jag tänkte bara bolla tillbaka eller vända på den här frågan till Christer då kanske. Kan det vara så att man väljer väg på något sätt, eller hur man ska balansera i alla fall mellan kritik och att möjligtvis vara förebild? Man kan möjligtvis vara bägge två. Kan det vara så att om man lägger fram allt så mycket kritik och koncentrerar sig på det, så kanske man mister i trovärdighet som förebild, så att säga, eller att man bara orkar ena linjen? Alltså det som bekymrar mig lite grann i Sverige, det är ju att vi är så fruktansvärt måna om att tolerera i stort sett vad som helst. Och det leder bland annat till att vi tolererar så extrema sekter som Plymouthbröderna i Småland, som alltså med skattemedel driver en skola där de kan isolera sina barn ifrån omvärlden. Och det här är alltså en kristen domedagssekt som tror att antikrist har tagit över världen och att man kommer att brinna i eldsjön om man inte följer Bibeln till punkt och pricka. De får inte se på TV eller lyssna på radio och så vidare. Jag kan berätta massor om dem, men min poäng är att eftersom de kallar sig kristna i Sverige, så inträder den så kallade religionsfriheten, som säger att de här föräldrarna ska få behandla sina barn på det här viset, och de ska få sätta barnen i en egen skola, så att de här ungarna inte får en chans att möta människor med andra värderingar. Och de här föreställningarna som de har om antikrist som styr världen och så vidare, det är just vad som i alla andra sammanhang skulle klassas som paranoida vanföreställningar. Men eftersom det är religion så säger man inte det, utan man säger att det är klart de ska få en sin skola, skattemedel till det och så vidare. Och då menar jag att jag skulle önska att Svenska kyrkan vågade höja sin röst mot detta.
Men det gör man inte, därför man vill inte stöta sig med sina trosbröder och systrar, även om de är extrema jämfört med Svenska kyrkan. Och jag tycker det är så synd. Det blir vi humanister som tar den debatten, som skriver debattartiklarna om de här företeelserna. Det är inte Svenska kyrkan. Utan Svenska kyrkan ger sig istället på politiskt korrekta saker som miljökonferensen i Uppsala, där man bjuder in häxor och alla möjliga New Age-människor som talar på den här konferensen om någonting som alla människor i stort sett liksom tycker likadant om. Så att våga lite mer, Ted. Okej. Okay. Mm-hmm. Ja, bra. Ja, en kort paus tar vi då. Tackar båda parterna här, men vi kommer tillbaka och diskuterar vidare med publiken också. Jag får säga det här som en fråga till Christer. Har du insett vilket fynd Ted är som humanistisk infiltratör i kristendomen? Ja, jo då. Jag vill bara berätta att jag läste häromdagen apropå Bibeln och hur folk då tror på Bibeln. Människor hämtar sin kunskap om kristendomen i Bibeln. Och där så såg det att det senaste forskningsrönet angående bönen Fader vår och förlåt oss våra skulder så som vi och dem skyldiga är då. Är det så? Ja, ni vet vilken jag menar där. Jag kommer inte ihåg den här längre faktiskt. Men vad det i själva verket betyder, det är att i antikens Grekland så skulle de fattigas skulder avskrivas efter 7 år. Och det var den passusen hänför sig till. Men det är ju ingen som har haft en aning om det under de här 2000 åren som har gått, eller 1500 eller vad det är nu. Utan där har det handlat om arvsynden, men det handlar alltså om en pekuniär fråga. Vad var frågan? Har du insett att Ted, vilket fynd? Jag får kommentera det då. Jo, alltså, Ted och jag har ju i våras haft samtalskvällar här på skolhuset bredvid. 6 gånger tror jag vi träffades, vilket var helt fantastiskt. Och vi hade en liten grupp då på kanske 20 personer. Och det är naturligtvis så att jag inser vilket fynd Ted är. Och jag vill ju påstå att humanismen, alltså den icke-religiösa humanismen, har ju redan influerat den svenska kyrkan väldigt mycket mer än stora delar av kristenheten utomlands. Och Ted gör ett kanonjobb som humanist inom Svenska kyrkan. Icke desto mindre så jag förstår att det kan bli lite kännas lite avlägset när man drar upp exempel från Sydamerika och sådär, men det är ju ändå så att i det sekulära Sverige så är det fortfarande en hel del frågor som, vad ska vi säga, står under religiöst inflytande, till exempel regeringens ängslighet inför att utreda eutanasi, alltså aktiv dödshjälpsfrågan. Synen på organdonation har under lång tid påverkats av religiösa föreställningar. Det här med genetiska syskonbarn, jag vet inte om ni har läst om den diskussionen, om det ska vara tillåtet att via IVF skaffa ett syskonbarn till ett barn som har en sjukdom, så att det här syskonbarnet kan ge blod eller någonting annat. Jag är inte expert på detta. Alltså att man i någon mening skapar en människa som har ett sådant syfte också, utan att på något sätt förringa den människans livsvillkor, för det är inga sådana ingrepp. Det finns ett mycket starkt motstånd från det, för det från religionens håll, även den svenska kristendomens håll. Det är lite grann det, och mitt inledande exempel med stamcellforskning. Jag berättade om den sjukdom som tog min pappas liv. Och vad jag menar är egentligen att de som är emot stamcellforskning inom kristendomen, de är inga fundamentalister eller extremister. Det är ganska moderna, liberala kristna runt om i världen som ändå är emot stamcellforskning. Även om det finns många kristna som inte är det. Så att de här effekterna är ju påtagliga även från den mycket från den liberala kristenheten, och även det finns det anledning att så att säga diskutera, tycker jag, därför att det är inte en teoretisk fråga, utan det handlar faktiskt om liv eller död för vissa människor, va? Som jag sa inledningsvis, 200 människor dör av ALS varje år i Sverige, och bara en försening av ett botemedel kommer ju kosta människoliv, va? Så det är därför jag menar att jag har väldigt svårt att bara säga låt dem hålla på liksom.
Ja, nästa publikfråga var, eller vill du själv kommentera? Nej, vi tar det efteråt. Ja, okej. Okay. Jag är nyfiken på båda era beskrivningar av vad kärlek är. Ted. Jag har ingen bild. Ja. Ingen PowerPoint. Nej. Så du använder fantasin. Det är jag som är IT-kille. Det är jag som ska ja, jag vet det. Jag har ett uttryck som är det inre kapitalet. Christer har jobbat i näringslivet, så vet man vad det yttre kapitalet är, de ekonomiska vinsterna. Relationer mellan, ta, vad heter du? Barbro. Vi är två personer. Om relationen mellan Barbro och mig då är präglad av misstro, nonchalans, intolerans och alla dessa negativa kvaliteter som gör att relationen skulle vissna och sen att vi som personer skulle vissna, det är för mig motsatsen till kärleken. Men om vår relation är präglad av tillit, omsorg, empati, alltså den här ökningen av vad jag kallar då för det inre kapitalet, som för mig det är vad som livet går ut på, vad som kärleken handlar om. Vi är till för att få varandra blomma, inte vissna. Kärleken får den andra, dels sig själv, men den andra att blomma. När den andra vissnar så är det inte längre kärlek. Ja. Jag tror att om jag får låna en begreppsapparat från Teds religion, så skulle jag säga att det humanistiska perspektivet handlar ju på livet handlar ju faktiskt om tro, hopp och kärlek. Och med det menar jag tro i termer av tillit till människan. Vi tror faktiskt att människan själv är kapabel att ta ansvar för sin moral och för sitt agerande utan några som helst gudomliga dogmer eller diktat eller styrmekanismer eller skrämsel, fruktan, gudsfruktan. Vi tror att människan är myndig att själv ta ansvar för det moraliska. Vi tror på människan. Hopp i den bemärkelsen att vi faktiskt tror att vårt förnuft, vår vetenskapliga metod kan ge oss verktyg för att skapa ett bättre liv för människor. Vare sig det är teknologier eller medicin eller bättre livsvillkor, vad man nu vill tala om. Det finns ett hopp i en humanistisk livssyn och människans kapacitet att förbättra tillvaron. Och kärlek som var frågan. Alltså jag tror att kärlek föds ju i människans... Alltså kärlek är grunden för de mänskliga rättigheterna. Och det föds också i människans förmåga att spegla sig själv i andra. Va? Att liksom... Hur ska jag uttrycka det? Att se en annan människa lida. Om jag kan spegla med det så kan jag förstå hur du själv skulle kännas att lida. Och därför finns det anledning att göra gott. Det menar jag är grunden för de mänskliga rättigheterna. Det är så de har utvecklats. Och det är faktiskt ur en förmåga att känna kärlek. Sen tror jag då inte att kärleken är av Gud given. Utan att det verkligen är en kapacitet som människan har själv. Jag tror att den bor i människan. Och det är en egen kapacitet som människan har som vi inte behöver styra utifrån. Utan vi klarar detta själva, det tror jag. Nästa person. Ja, jag vill fråga båda. Jag började läsa Bibeln. I begynnelsen skapade Gud himlarna och jorden. Makrokosmos och mikrokosmos. Och därav drog jag då slutsatsen att vi är kosmiska varelser fastän vi är små mikro. Och sen kom jag inte längre. Bereshit bara Elohim atshamayim vata aretz på hebreiska.
Och i Koranen hittar jag samma tanke. Hans tron omfattar himlarna och jorden. Makro- och mikrokosmos därmed. Och så att, och sen så funderar jag på det här intellektuellt och språkmässigt. Hur långt kan man komma där? Finns det inte också ett, en intuitiv kunskap att man kan ha på känn? Ja, alltså jag tror att eftersom i min bild, mitt hus, att det finns de här olika dimensionerna. Jag tror att hjärnan har en kapacitet att bearbeta information som ger oss kunskap. Men jag tror att utöver hjärnans bearbetning av information så tror jag att vi kan känna intuitivt vad som är rätt, vad som är fel, vad som är meningsfullt, vad som är meningslöst. Om det är det som du menar med intuition. Ja, tror att vi har. Jag tror att det är där vi hämtar vår, så att säga, riktlinjer i livet. I djupet av oss själva, eftersom vetenskapen kan inte peka ut för oss vad som är rätt och fel eller vad som är meningsfullt eller meningslöst. Får jag kommentera det också? Bara, alltså jag tror som Ted här att jag tror att vi människor har en moralisk intuition, och jag tror fortfarande att det är en produkt utav evolutionen som vi möjlig, men att vi har kunnat transcendera biologin genom vårt förnuft och vårt medvetande. Men och varför tror jag då det? Jo, därför att det finns ganska omfattande studier som tyder på att den moraliska intuitionen även finns hos andra primater som schimpanser och dvärgschimpanser och en del andra. Så att, dessutom vill jag säga en sak också om kunskap. Jag möter ibland en syn på vetenskap som jag tycker är lite förbryllande. Därför att man säger till mig att ja, men ni humanister tror bara på det som vetenskapen kan bevisa. Och det är naturligtvis inte så. Vetenskap sysslar inte med bevis till att börja med. Vetenskapen bevisar ingenting. Vetenskapen sysslar med evidens. Vetenskapen sysslar inte med sanning utan med hypoteser. Och den är alltid provisorisk. Vetenskapliga hypoteser kan alltid förbättras, utvecklas eller till och med falsifieras. Alltså de visar sig vara felaktiga. Så att alla vetenskapliga uppfattningar vi har är någonting vi tror i kunskapsteoretisk mening. Det är alltså försanthållanden. Frågan är inte om det tror eller inte. Frågan är om det finns goda skäl eller inte för det man tror. Alltså frågan är graden av evidens. Va? Och det är där som man ibland går lite fel i debatten. Därför att två olika hypoteser är båda i någon mening trosföreställningar, men de är inte alls, behöver inte alls vara likvärdiga kvalitativt sett. Om vi tar det här klassiska exemplet med just kreationismen, människan skapade för 6000 år sedan, eller trosföreställningen att det gått till som evolutionen. Båda är trosföreställningar i den kunskapsteoretiska meningen. Men skillnaden är att den ena hypotesen har mycket, mycket, mycket stark evidens, den andra hypotesen har ingen evidens. Så att de är inte jämförbara i någon praktisk mening. Den ena är så att säga kvalitetslös och den andra är kvalitativ. Men i kunskapsteoretisk mening så är det trosföreställningar, alltså kognitiva försanthållanden som är den tekniska termen för det. Och det där råder det ofta en förvirring kring. Va? För att då säger man liksom att ja, det är tro och inte vetande och så vidare. Vetenskapen, som sagt, kan inte bevisa någonting. Det finns bara faktiskt absoluta sanningar inom ett enda område, och det är matematiken. Ett matematiskt teorem som är korrekt härlett, det är evigt i den bemärkelsen att det kan aldrig rivas upp. Men inte inom något annat område finns det bevis i teknisk mening. Ja, det var en liten extra utläggning, men jag tyckte att den är relevant för den här diskussionen. Okej, ingen direkt kommentar från Ted efter det. Då har vi några ytterligare antecknade här. Kan vi skicka bakåt mikrofonen kanske? Det var någon på näst bakersta raden där först. Olof. Känner du Olof? Ja, jag vet vem. När Christer talar här om vetenskap och evidensbaserade forskningsresultat, så kommer jag tänka på
vad Nobelpristagaren Niels Bohr, dansken, vid många tillfällen ställde en fråga till sina studenter, nya studenter som han hade. Vad är motsatsen till sanning? Och då så var det många som kom med ja, bluff och lögn och så vidare. Nej, sa han, det är klarhet. Det är det vad vi klarar av, liksom, att evidensbasera. Men mer än så, men det har ingenting med sanning att göra, så det är alldeles okej att säga som du gör här. Jo, en kommentar. Jag håller med Christer att man ska nog försöka fightas ordentligt gentemot de sammanhang i kristna som har en väldig maktsfär. Och dit hör ju den katolska kyrkan. Vi har ju en påve till exempel, Benediktus den 16:e, pansarpåven som han kallas, eller Guds Rottweiler, som på allvar sa i samband med senaste presidentvalet i USA, där striden stod mellan Kerry och Bush. Och Kerry då representerar ju en positiv attityd till abort. Och då så säger alltså vår påve så här då, att den som lägger en röst på Kerry har därmed lagt en röst på ondskan. Och den som väljer Kerry av en vederbörandes inställning till abort är inte fullt lika ond, men dock ond. Så att det finns en hel del att bevaka och bita ifrån i sådana här sammanhang, det tycker jag. Sen är jag lite undrande över när du, Christer, tar upp befrielseteologerna, eller tidigare befrielseteologer som skulle ha medverkat till, alltså indirekt, så vitt jag förstår, till fängslande av kvinnor som har gjort illegala aborter. Därför att jag har nog förstått det så att det är ändå teologer som representerar en kolossalt vidsynthet och en väldigt öppenhet gentemot många knäsatta värderingar som vi båda kan omfatta. När jag lyssnade till Ernesto Cardenal, som ju är väldigt känd befrielseteolog på bokmässan i Göteborg, så gav ju han vid handen att han hade den här öppenheten. Han skulle absolut inte kunna säga eller medverka till någonting som du berättar om. Får jag svara? Alltså, jag menade inte att det var på individnivå samma personer, utan vad jag menade var att i de länder där befrielseteologin lyckades, så att säga, i någon mening, eller där de faktiskt fick genomslag, det är också de länder som idag förtrycker människor på det här väldigt otäcka sättet. Okay. Jag menar inte att det var samma individer. Nej, nej. Sen är en fråga till Ted, när du är inne på det här lite diffus kanske formulerade talet om internationalitet och komplexitet i tillvaron, och att det är någonting som skulle omhulda kärlek, omtanke och så. Så undrar jag, vad är det som säger att inte också det motsatta kan finnas i denna mer eller mindre dolda, lite metafysiskt präglade, om man så vill, intentionalitet? Vi vet ju att vi hela tiden måste kämpa mot de destruktiva krafterna inom oss själva. Jag brukar säga så här, att man kan, och det med övergången mellan ont och gott kan ju vara så tvär. Så jag brukar säga att man kan vara faktiskt god i en huvudsats och ond i en bitat i samma mening, och tvärtom. Utan vad det gäller är väl att försöka att se till att ont och gott kommer on speak terms på något sätt. Det är som poeten Robert Bly är ute och förkunnar i många sammanhang. Att hitta den möjligheten, och via berättelsen om myten till exempel, som man kan ta till hjälp i en sån hantering. Då låter vi Ted kommentera det. Ja, alltså en av mina favorit teologer är var en fransk vetenskapsman, en mystiker, tillhör Deschardin, dog 1955. Och han var paleontolog, och han menar att när man ser på den kosmiska utvecklingen så ser man en mycket tydlig rörelse mot, som jag sa, komplexitet och godhet.
Han menar att det som vi människor står inför, det är att träna vårt medvetande. Att hjärnan under en lång tid kan ta miljoner år, men någon gång i framtiden så kommer vi att öva upp en kapacitet för kärlek, att den här ondskan som du talar om kommer inte plåga oss på samma sätt som det gör idag. Så jag tror på den typ av utvecklingen, och jag ser det som en alltså riktningen i tillvaron, att vi människor har en kapacitet att träna över medvetandet, så att i vår relation så väljer vi det goda istället för det onda. Därför det goda betyder att vi båda kan växa, vi båda kan blomma. Och det kommer så småningom kanske vara ett val som är mycket, mycket lättare att ta än valet att slå ihjäl varandra. Det är min förhoppning. Ja, alltså jag tror ju då att den här godheten som Ted talar om, att den faktiskt emanerar ur människan själv. Alltså jag tror att människan är kapabel att prestera denna godhet själv. Och jag tycker det finns goda skäl att tro det, så att säga. Så jag kan inte riktigt förstå varför man behöver en yttre kraft som man tillskriver denna godhet, utan jag tror att människan är kapabel, som sagt var, att prestera denna godhet själv. Den myndiga människan, vill säga, den människa som faktiskt är fri och som inte tjänar någon annan herre än sitt eget förnuft, så att säga. Och sen tänker jag på det här klassiska religionsfilosofiska problemet som kallas för teodicéproblemet. Man säger varför, hur kan det finnas ondska i världen om det finns en oändligt god och allsmäktig Gud? Och i alla fall en del kristna jag har mött, de vill förklara det med att jo, Gud är faktiskt oändligt god, men inte riktigt allsmäktig, därför att människan har en fri vilja och sådär. Och Gud kan helt enkelt inte förhindra den ondska som uppstår. Och då tänker jag att ja, det är ju så att säga en hypotes som skulle kunna förklara teodicéproblemet. Men man skulle ju lika gärna kunna förklara det med en omvänd hypotes, nämligen att Gud är oändligt ond men inte allsmäktig, så att Gud kan inte förhindra den godhet som människan faktiskt presterar. Alltså den hypotesen är lika sannolik som hypotesen om en oändligt god Gud. Så att jag tycker liksom att båda de där hypoteserna är på något sätt, ja, de är spekulationer och de är inte trovärdiga. Utan det är mer trovärdigt, menar jag, att vi människor själva klarar av att prestera det goda. Och det hoppas jag att vi är. En ny fråga näst längst bak där. Varsågod. Jag måste bara fråga Ted Harris. Under hela kvällen så är det faktiskt bara Christer som har nämnt ordet Gud. Var kommer Gud in för dig? Då det gudomliga, är det det som du kallar livet självt? Eller, ja, ursäkta en naiv fråga, men du måste väl... Alltså man kan välja att använda olika ord, olika begrepp. Jag tycker att ordet Gud gör att människor fastnar väldigt, väldigt enkelt i en bild av en gammal skägg, liksom typ någonstans. Och jag tillhör den mystika traditionen där vi är mån om att se på tillvaron i dess helhet. Det fanns en tysk-amerikansk filosof som heter Paul Tillich som talade om the ground of being. Karl Rainer, en tysk teolog, var också inne på det spåret. Alltså, det gäller att fånga och försöka förstå alltså totaliteten, helheten. För mig, Gud kan vara väldigt, väldigt begränsad. Alltså ordet kan vara väldigt begränsande. Och som sagt, i den mystika traditionen, i den apofatiska traditionen, så får man egentligen inte ens använda några ord för att beskriva detta som är tillvarons absoluta grund. Jag är, säger Gud. Och varsågod, utforska detta absoluta varande. Men nu talar jag mer om den mystika
den apofatiska traditionen än det som är liksom det den vanliga traditionen, där man använder ord för att beskriva detta vara. Man kan säga till exempel Gud är kärlek, och så fort man använder ett sånt begrepp så har man förminskat vara själv. Utan jag vill vara öppen i min syn och på det som är grunden för allt som finns. Ja, nej, det är kristet. Nej, jag skulle säga att det inte är det. Alltså, jag tycker att det finns ett problem med Teds beskrivning av sitt gudsbegrepp, och det är just att det blir till slut innehållslöst. Därför att om man beskriver Gud som kärleken eller naturen eller verkligheten eller varat, ja, då blir ju jag också troende. För jag tror på kärleken, jag tror på naturen, jag tror att verkligheten finns och sådär. Men varför sätta etiketten Gud på detta? Det finns redan så vackra ord på svenska för kärleken, nämligen kärleken, och naturen, nämligen naturen, och så vidare. Man komplicerar bara saker om man sätter etiketten Gud på detta, därför att det ger andra människor, inte Ted, men andra människor, en slags frisedel att utifrån detta gudsbegrepp hävda att Gud vill någonting och har vissa principer, vissa regler och så vidare. Och så vidare. Dina kollegor i Svenska kyrkan i viss mån och ännu mera i internationell kristendom. Så att, varför bjuda på denna frisedel när det ändå bara är ett semantiskt begrepp? Alltså, du tror på kärleken och du tror på naturen, det gör jag också, men jag tror inte att du tror på Gud. Kan jag läsa en av mina favoritcitat från en munk som väljer att leva ute i öknen och dra sig tillbaka från det goda livet. Dionysius Areopagita levde på 500-talet. Det här är en av mina favoritcitat, apropå det här med att inte förklara Gud. Han skrev en liten skrift som heter Den mystika teologin, som har påverkat då den mystika traditionen. Så skrev han så här till sin gode vän Timoteus. Timoteus, min vän, mitt råd till dig i ditt sökande efter det absoluta här i världen, det är: lämna bakom dig allt du sett och allt du har förstått. Allting dina sinnen och din tanke begriper. Allt som finns och allt som inte finns. När du lagt allt detta bakom dig ska du sträva uppåt mot en högre förening med det absoluta som är bortom allt förstånd och allt som finns i världen. Då du helt och fullt lämnar dig själv och allt annat bakom dig kommer du att lyftas upp in i strålen av det gudomliga mörker som är bortom allt som finns. Ja, var det någon mer kommentar direkt eller ska vi gå vidare med frågor? Vi går vidare. Ja. Det är fyra till som har noterat sig. Vi får kanske dra streck efter det. Och varsågod då, om vi kan få fram mikrofonen i mitten på gången här. Ja. Ja, jag har en mycket pragmatisk syn på det här med religiositet. Och jag kan känna när jag hör Ted... Hoppsan. När jag hör Ted beskriva det här uppgåendet i... vad nu är man uppgår i, så tänker jag så här att för oss som lever i den här världen, i det här landet till exempel, där vi har det så bra, så kan jag tycka att det liv vi har och det liv vi lever räcker mer än väl, och det är helt i sin ordning att det inte finns något mera att försvinna till, eller att leva om eller komma till en himmel eller någonting i den stilen. Jag är fullkomligt nöjd med att lägga mig ner och dö när den dagen kommer. Och det skulle bli väldigt trångt om vi alla kom igen, så att säga. Så där kan jag känna att då har Gud spelat ut sin roll. Eller religiositet har spelat ut sin roll. Om vi kan glädja oss åt och nöja oss med det liv vi har. Däremot kan jag mycket väl förstå att Gud och religion behövs i typ tredje världen. Där man kanske dör i AIDS vid 30 års ålder och tycker att livet blev väldigt kort.
Och då kan det kännas trösterikt och skönt att det finns ett liv efter detta. För det är väl ändå det som hela tiden i mera vardagliga sammanhang har varit det som fått folk att bry sig om vad kyrkan säger. Att helt enkelt vara lydiga för att komma till Gud när de dör. Och sen, ja, ju sämre man har haft det, om man tittar på pietismen till exempel, desto bättre, större chans har man att komma till himlen. Och man har till och med sagt att en form av Guds tro eller godhet omöjliggör civilkurage. Det finns ingen anledning att ge sig på och förändra världen därför att det kommer ändå att ju hemskare det är så att säga, desto bättre blir det sen om man är tillräckligt god. Nu tror jag inte Ted har sådana tankar, men jag kan inte låta bli att känna när vi talar om de här sakerna att det är förståeligt att kyrkan finns i den del av världen där det ser ut som det gör. Och det är obegripligt att svenska riksdagen ska behöva gå i kyrkan och få Guds välsignelse för att styra vårt land. Eller att vi trattar i våra ungar i skolan att ja, religion överhuvudtaget, alltså kristen eller annan, som någonting annat än utbildning i idéhistoria. Som man naturligtvis behöver förstå för att överhuvudtaget klara sig i livet. Ja, det var det hela. Ja, vi kanske ska gå vidare och ta ytterligare frågor då, så får vi kommentarer efteråt. Nästa person var här framme tror jag. Vi kan skicka mikrofonen. Ja, jag vill hålla med damen här bak som sa att ordet Gud tas inte upp så väldigt ofta i den här debatten. Men jag vill ta upp en praktisk linje. Ted tycker jag tar så här att Jesus går på vattnet, det kan man koppla bort. Och det står mycket gammalt och dumt i Gamla testamentet, det kan man också ta bort. Men det kommer ju en vardag också, då du står i predikstolen och sen ska samtliga läsa trosbekännelsen. Då måste jag säga, då måste du ta emot, ni är bägge två humanister, men den är ju en väldigt speciell skrivning. Och sedan så handlar det om Jesu kropp och Jesu blod, och det är rätt rörigt. Och då funderar jag på, blir det inte ett gap i ditt sätt att förhålla dig? Här förhåller du dig på ett sätt och så går du till kyrkan och läser de här med stor inlevelse. Jag tycker det skulle bli svårt att göra det egentligen. Och sen kanske kommer Fader vår efteråt. Och då tycker jag också att det skulle vara svårt med den liksom hållningen som du representerar nu. Det var en enkel fråga. Alltså det finns en tendens i många av det som ni säger, där livet är så konkret, så materialistiskt. Liksom Jesus gick på vatten, väcker Lazarus från de döda. Kan man inte uppfatta de här berättelserna som ett uttryck för någonting som är djupt mänskligt, alltså den mänskliga möjligheten? När man säger till exempel att två fiskar och fem bröd blev mat för 5000. Jag tror inte att det var något under. Det handlar om att vi människor, om vi vill, om vi öppnar upp hjärtat, så kan alla människor på den här planeten få mat för dagen. Istället för att jag lagar massa mat hemma och sen kastar hälften av maten. Utan det handlar om vad är möjligt för oss människor att åstadkomma. Och det är det som jag tror att de här berättelserna vill säga till oss. Öppna upp, se på det här inre kapitalet som skulle förvandla hela mänskligheten om vi inriktade oss på det goda och kärleken istället för att vi fastnar i berättelser som inte har med att någon gick på vatten eller någonting sådant. Det handlar om någonting annat. Det handlar om våra möjligheter, våra existentiella möjligheter. Men får jag kommentera det också? Ja, kommentar. Jag tycker att du har en poäng ändå, därför att
i det svenska samhället så låt mig ta bara ett rätt fånigt men ändå talande exempel. Svenska kungafamiljen har ingen religionsfrihet. Om de lämnar den kristna tron så blir kungen av med kronan. Somliga tycker att det vore bra om man blir av med kronan, andra tycker inte, men det är inte det som är min poäng. Utan han måste bekänna sig till den rena evangelikala läran enligt den augsburgska trosbekännelsen från 1593. Tack. Och den trosbekännelsen är inte vilken lättmjölkskristendom som helst, utan man, enligt den ska man fördöma judarna och fördöma muhammedanerna, alltså muslimer. Så att kungen måste inte bara vara kristen, utan han måste vara antisemit och islamofob för att få behålla kronan. Och då kanske ni tänker att det där är ju från 1500-talet. Men då ska ni veta att 1999 när riksdagen genomförde separationen mellan kyrka och stat, så prövade man om man skulle behålla det här kravet på kungafamiljen eller inte, och beslöt att ha det kvar. Det är inte mer än 10 år sedan. Så att det här är ju ett exempel på hur just de här trosbekännelserna i olika former ändå har ett inflytande över vårt moderna svenska samhälle. Och Kristina är inne på ett annat exempel, gudstjänst i domkyrkan när riksdagen ska påbörja sin säsong eller sitt riksdagsår, va? Vilket ju är faktiskt strider mot hela idén med demokrati, därför riksdagsmännen ska tjäna folket, inte Gud, va? Så att det är klart att det finns en del man borde göra någonting åt där. Svenska kyrkan har fri access till public service med sändningar varje vecka. Ingen annan intresseorganisation kan disponera public service på det sättet som Svenska kyrkan gör. Ja, en kort kommentar från frågeställaren här. Ja, jag är ledsen, Peter, du svarade inte på min fråga. Bibeln är full av goda liknelser som man kan tolka. Jag har tolkat den här med bröd och fiskarna, exakt som du säger. Men du svarade inte på frågan hur det i din vardag förhåller dig till att du läser de här bekännelserna, lite som du var inne på nu. Men här är du väldigt humanistisk, men i din kyrka så gäller de hårda reglerna så här, och där talar man om Gud. För det första, jag tror inte på någon himmel. Var är den någonstans? Är den utanför universum? Eller är den i universum? Alltså det är massa... Alltså, ni talar som om vi lever på 6000-talet före Kristus. Livet har förändrats. Medvetandet har förändrats. Vi har tagit steg vidare, vi kristna. Vi är inte gamla, primitiva... Whatever. Alltså ni måste släppa den gamla bilden. Gå vidare. En liten marginalklick av er kristna har tagit steget vidare. Förlåt. Ja, tänk på oss då. Glöm de andra. Alltså det blir konstigt. Det blir konstigt om ni hakar upp er på det som man sa för 2000 år sedan. Gå vidare. Det gör vi inte, Ted. Vi hakar upp oss på det som sägs 2008 i kristendomen. Ja. Men okej, okay, fortsätt. Ja. Ja, men det är fler som vill ställa frågor. Vi får ta avrunda snart här nu ändå. Vi har 3 personer då som är antecknade nu. Jag ber er hålla er till någon minut var bara då, och så en slutkommentar ifrån våra parter på scenen. Ta alla frågor på en gång kanske. Ja, absolut. Varsågod här först då. Ted Harris, du verkar vara en schysst kille. Mikrofonen. Jag har ju mikrofonen. Hörs du inte nu? Nu. Ännu närmare. Så. Så. Ja. Jo, Ted Harris, jag tycker du verkar alldeles för schysst för att vara kvar inom kyrkan. Faktiskt. Men det finns två saker. Det finns en viktig sak som du säger som jag varken förstår eller kan acceptera. Och det beror på att jag har jobbat med mänskliga rättigheter i över 20 år. Och det är när Christer talar om för dig allt elände som finns i världen och där religionen och kyrkan inte gör särskilt mycket, då säger du låt dem hålla på. Jag menar, hur rättfärdigar du ett sånt uttalande? För inte 17 kan vi väl låta så mycket elände bara hålla på. Menar du riktigt vad du säger? Jag kommer ihåg att jag sa också att man måste vara en god förebild. Det räcker inte. Men det räcker för mig, för jag kommer inte gå ut och slå ihjäl de här människorna som du vill att jag ska göra. Nej, det vill jag absolut inte. Nej, de missförstår du mig med flit. Jag menar bara det att den attityden har kyrkan haft
så många hundra år att låt det bara hålla på. Christer kan fler exempel, han har gett dem också. Och då menar jag att man får inte vara så passiv när man är så kunnig som du. Ja, tack. Kan vi få fram mikrofonen här igen nästa? Jo, så närmare. Hörs det nu? Om jag uppfattade rätt så, jag hör lite dåligt, så sa Ted att han menar att kropp och själ är en enhet. Då tänkte jag, menar han då också att själen dör när kroppen dör? Ja. Sen har jag funderat överens. Mycket över om det. Vad det innebär att tro. För mig är det någon slags psykologiskt fenomen. I min ungdom någon gång så läste jag en artikel i en religiös tidskrift där två biskopar resonerade om vad tro innebar. Och som jag fattade så menade de att de egentligen så tvivlar de, men de har någon slags behov av trygghet som gör att de tror. Ja, vi tar den sista här. Jag vill faktiskt fråga den här frågan om Gud och djävulen. När jag var på konfirmationsläger med hovpredikant Ludvig Jönsson 1972, han hade förresten sin älskarinna med sig på konfirmationslägret, men då talade han om Gud och kärleken, att Gud var samma som kärleken, och så fanns Satan också. Och jag funderade alltid på det, men om Gud har skapat allt, då har väl Gud också skapat Satan? Eller har jag missuppfattat det? Jag tror inte på någon Satan, så jag vet inte vad. Men det är ju kristendomen. Eller? Ja, men Ted tror inte på Gud heller. Nej, du gör det. Protest. Jag tycker det är inte bra att ni tillskriver mig saker som inte jag har sagt. Jag tycker inte om att man säger att jag är humanist. För jag har inte skrivit under någonting som säger att jag är humanist. Och det är inte heller rätt att säga att jag inte tror på Gud. Jag försöker lägga fram en modern syn på den kristna tron som inte bara jag står för, utan det är många andra som står på för denna synen. Och om ni anser att den inte passar in i den gamla uppfattningen, okej, men ni kan inte säga att det inte är kristen tro, för det är det. Punkt slut. Jo, jag vill bara säga att jag kommer från ett land, Iran. Det är obligatoriskt att du ska tro på Gud och islam. Jag hade ingen religion på grund av det. Liksom, de använde ordet islam eller koran för att bara utnyttja folk, makt. Och ni vet vad som händer idag, det behöver jag inte berätta. Så jag hade ingen religion. Jag kom till Sverige och som du sa, det vackra landet. Jag är tacksam för att jag fick den här friheten. Och jag sa så här, vad kan jag göra för att förbättra på det lilla sättet? Och då efter ett tag jag fick ta tag i en bok som heter Den smala vägen av M. Scott Peck. Den gjorde mig att jag fick hitta min Gud. Det är nämligen att Gud finns inom oss. Om jag frågar varenda er, vad är Gud för dig, för det och det ni uttrycker och berättar Gud lika mycket kärlek för er på ett annat sätt, men för mig är Gud finns inom oss och det finns inte något annat i andra liv. Här är paradis och här är helvetet. Jag kan göra ett paradis på mig själv och jag kan göra ett helvete runt mig själv, och det är det jag vill säga. Visst, man kan använda ordet religion eller kristendom och så här. Men stanna kvar, Ted, i din stora eller lilla företag
och försöka vara en förebild för dem som utnyttjar det här lilla kristendomen eller whatever, som vill förnedra, döda och ja, allt, you name it. Men du vill visa den riktiga som du har upplevt genom din Gud inom dig. Tack. Ja, då får ni ett par minuter på slutet att kommentera dessa frågor. Ska Ted börja? Ja, apropå det här med utvecklingen inom kristendomen. Det finns perioder i vår kyrkans historia och hela västvärldens historia där kyrkan har stått och kämpat mot utvecklingen av vetenskap. Jag nämnde det här med Copernicus. Man kan också nämna Galileo, man kan nämna Darwin, Marx, Freud. Kyrkan har faktiskt en historia av att vara reaktionär. Mm. Och vill inte titta framåt. Och det kan inte jag förneka, finns där. Men att på grund av det säga att hela kristendomen ser ut på det sättet, det är att nonchalera det faktum att vi är många som är med vid frontlinjen och försöker föra den mänskliga utvecklingen vidare. Och mitt förslag är att försöka se det positiva i det kristna. Visst finns det många saker som inte är bra, och vill ni använda mycket tid och kraft och bekämpa dem, okej. Okay. Jag för min del har valt att försöka vara med vid frontlinjen och ta kristendomen in i en ny tid. Det är mitt sätt att se på det hela. Tack. Tack Ted. När jag säger att du är humanist, då är det naturligtvis med glimten i ögat. Men det allvar som finns bakom den glimten är att jag menar att jag har väldigt svårt att identifiera vad som skiljer din livssyn från en icke-religiös humanistisk livssyn. Och när du talar om Gud så låter det för mig som kärleken, naturen och varat, vilket jag också tror på. Så det är det jag menar när jag också med glimten i ögat säger att du inte tror på Gud. Det är naturligtvis så att jag inte ska tillskriva dig några ståndpunkter som du inte själv formulerar. Men allvarligt är som sagt att jag tycker det ligger väldigt, väldigt nära. Och jag tycker att man bär någon slags ansvar för den etikett man använder. Det är egentligen det som är min poäng. Jag vill avsluta inspirerad av att du läste upp någonting, så vill jag faktiskt också göra det. Därför att i min bok Tro vetande så har jag i slutet en humanistisk lovsång utav en norsk humanist som jag tycker fångar så väl vad det faktiskt innebär att ha en humanistisk livssyn, som jag vill läsa upp, och den är rätt kort. Den lyder så här: jag tror på den vanliga människans helighet och ett liv före döden. Allting är heligt för mig. Jag tror på människan ensam och i gemenskap. Jag tror på samhörigheten. Jag tror på ett barns nyfikenhet och på linjerna i ansiktet hos en människa som har levt länge. Jag tror på livets gång. Jag tror på det starka i det svaga och omvänt. Jag tror på omsorgen och solidariteten. Jag tror på glädjen över vackra ting, men inte på tingens seger över glädjen. Jag tror att människan är god och ond, varken ond eller god. Jag tror på livet före och efter mitt liv. De som har trampat vägen och de som kommer efter. Generationer och gener ledda i en lång, lång kedja. Jag tror på magi. Magin i en blick, i poesi, musik och kärlek. Jag tror på mirakler. Ett nyfött barn och knopparna som skjuter fram varje vår. Jag tror på soluppgångar och solnedgångar. En nyskalad apelsin på fjället. Lukten av nybryggt kaffe. Jag tror på vardagen. Jag tror och min tanke är fri. Allting är heligt för mig. Jag tror på den vanliga människans helhet och ett liv före döden. Det är humanism. Då vill jag tacka Ted Harris och Christer Sturmark så hemskt mycket, och alla i publiken som var med och lyssnade och ställde frågor.
Tack. Ja, tack. Humanisterna är tillbaka här 13 januari alltså. Tack.